morgon, ny dag, nya tag, precis som Vän sa. Det är idag onsdag, vi är på Paris gator. Kvällen avslutade abrupt för er, men låt mig säga vilken kväll vi hade, alltså på riktigt. Ja, riktig kväll, riktigt bra kväll. Jag och ägarna från Portugal, vi är ju så här alltså. Hur mycket klickar vi inte? Ni klickar, det var bara ni som pratade. Så den här dagen är till för att kolla lite butiker, äta lunch. Vad har du på dig? Skor nya. Sandro. Ja, då har jag redan sagt. Ja, då har du sagt. Nej, Nelly. Nike tror jag. Jag vet inte var hon är ifrån. Sara. Och bag. In the lamp, in the gold. Vad är det som händer? Nej, men jag tror att det är dags. Alltså jag älskar det. Vi släpper snart ny Kaja släpp. Då är det dags. Talang drar igång. Vanligens värld har aldrig varit bättre. Ska du med? Jag vill ju nu. Alltså snälla, unna er. Okej, vilken tycker ni då? 100% beige. Jag är beige. Jag segerdansen. Segerdansen. Alice har köpt, det var Alice har köpt. Alice har köpt, Alice har köpt, Alice har köpt. Och Bianca har köpt. Ja, oh, gud, alltså jag är så taggad. Och du betalar med din chatt. Ja, det kan jag också göra. Jag vet inte vad Borge har filmat. Men hur känns det? Det som händer nu är att jag köper min första Chanel. Och grejen är att Alice... Min första märkesväska. Ja. Alls. Och du startar... Mm. Och topp. Men jag har alltid sagt att jag kommer aldrig köpa en Chanel. Jag kommer aldrig köpa en sån där. Och du, grejen, jag skulle kolla på den väskan. Ja. Och sen, den lades fram för mig. Ja. Och sen så tog du tag i den och sen släppte du den aldrig. Men jag har liksom inte känt, den ser ut som en sån här. Ja. Fast mycket, mycket, mycket mer exklusiv. Ja. Och då kände jag att det är den enda modellen jag kan tänka mig. Ja. Och så blev det. Fy fan. Du köper ju en klassisk jävel. Vad kommer Filip säga, tror du? Nej, jag tror han kommer bli. Jag ska nog höra av mig till honom här. Men jag sa ju till Alice att så här, vi... Det här är min pushpresent för Globen. Ja, och vi har ju turen att vi får lön varje månad. Ja, så det pengar kommer in. Och de måste börja komma ut också. Ja. När det gäller dig. Och nu har jag köpt min lägenhet. Ja. Och det var det. Jag har snackat om det här så länge. Och jag firar att... Förlåt, jag har... Att jag har köpt... Att du har köpt en lägenhet. Jag firar att jag har köpt min lägenhet, jag firar min drömlägenhet, jag firar att jag har sålt min lägenhet. Jag firar, det här är liksom min singel. Globen. Globen, Talang, Morgens Värld, Kaja. Nu ska hon betala den. Det är nu ångesten kickar in på riktigt. Nej, jag tror inte, nu börjar jag bli varm i kläderna. Nej, jag fick lite ångest när jag swipade 52 lax. 52, men jag har inte 52. Nej. Min är 20 000 billigare. Men vi vuxna, vi gör våra egna val. Aj, vuxen är jag. Ja. Jävligt vuxen. Det är mitt sätt att övertyga på honom. Det här är rätt. Det här är alltså en livsförsäkring vi lägger i en väska. Men ibland får man. Man lever på en gång. Tänk upp för det där riktigt. Okej, 1, 2, 3. Lisa, Chanel, Chanel, Chanel. Tjejer. Tjejer. Men du vet en funny tjejer. Story? Yes. Har du någonsin sett en Chanel påse som är vit? Med nej, faktiskt inte. Det här är för att det här är Chanelgatan. Där... Hon någonting Chanel bodde på här i närheten. Någonting Chanel. Ja, men så att det är bara den här butiken som får ha den här påsen. För att det här är the street of Chanel. Men du fick inte ni också vita dustbags? Jo. För det finns inte. Nej, som är... det här är för att Chanel bodde typ här. Men du, nu är det någonting stort som har hänt här. Hej Alice. Vad ser jag här då? Ja, men vi har förklarat. Jag fick en uppenbarelse. Jag tror det var dags. Jag trodde aldrig att den här dagen skulle komma, men det är här! Och det här gör ni för att peppa er själva för Globen. Ert hårda arbete och Globen. Och hörni, vi har så bråttom till våran lunch nu. Ja, vi måste gitta. Hej då. Nu fittan gittar. Hej då, hej då, hej då, hej då. Hon sa det där. Ja. Är ni nöjda med lunchen? Väldigt bra. Nöjd? Nöjd, nöjd, nöjd. Hur snygg är inte Vans idag? Grejen är så här. Hon har ett
vår glow. Och ni alla vill följa. Vad var hon skrev, vad var hon skrev på sin bild? På min glow, vår glow. Men hon skrev någonting på sin bild. Här är hennes Instagram, här Vanessa.lindblad. Det är bara att följa. Vad var du skrev till din bild? Gå in och kommentera. Det är jag och våren. Det är hon och våren, ja. De är ett. Vi har blivit ett. What are we doing now? Nu ska vi till the flagship store of Kodash. Och jag är så redo för detta. Vi ska... Vad händer då? Nej men alltså Kodash har löst mina problem sen jag började skaffa det. Jag blev introducerad av märket när jag var på plåtning för Feet First faktiskt. Och ända sedan dess så är inte jag torr längre och jag får energi och jag får glow när fan jag vill. När jag använder det. Och nu är du sugen på lite? Nu ska vi tydligen få göra vårt egna serum. Jag är så taggad. Som är alltså riktat till vår hud. Blomma. Alltså nice. This is a lap. Aha. Hello, can I get a... Är det här vi ska göra vårt serum kanske? Ja. Kanske. Låt mig nu få visa er magi bakom mitt glow. Då har vi Hydrate Intense och Energy. Alltså det här är bästa. Bästa någonsin. So we are in the old, most ancient neighborhood of Paris, and it's the heart of design and creation, contemporary creation, a lot of designers. So this is why we wanted to rest, to in nest. This neighborhood, yeah. Sorry. Okay, no, I'm gonna have a blow dry. Yes. Multitasking. Fin. Jag är gym med min gravida mage. Vad ska vi göra när vi är gravida? Sånt här. Det ska vara så här latte mammor som går och dricker latte och drar en barnvagn. Blåa mitt hår när jag... Varje dag? Ja. Alltså, nu är lyxen på en helt ny nivå. Nu ska hon glowa som aldrig förr, liksom. Lyssens mamma. Lyssens mamma. Lyssens dotter har vi här. Nej, men nu, det här är ju en lyssig dag, för nu ska vi få vår hår fixat. Thank you so much! Det var så skönt, den där ansiktsbehandlingen. Jag somnade och mådde så bra. Men nu är det dags för blow dry. Vi har fixat oss, vi ska ut på middag, klockan är typ 10. Och vi har precis skålat våra Chanel-väskor. Nu öppnas den. Och nu öppnar Alice sin. Varför är det här pillet? Okay. Och varför kan okay, jag har okay, min här. Okay. Alltså gud, det här är ditt första Chanel-ögonblick. Nej men det är första märkesväska. Ja. Det är första. Tänk att köpa. Varför är du så nervös? Ja, hon skakar typ. Du har redan köpt den. Du vet vad nervös. För att det är pillet. Hur kan du inte ha öppnat den innan jag öppnade min dösmask? Men jag öppnade också min precis nyss typ. När jag kom till hotellet. När jag hade köpt min hela. Oj. Spiller upp hennes nya nytvättad laka. Oh my god. Då är det lugnt. Då är lugnt. Jag är inte nervös. Jo. Nej. Du sa det själv. Jag sa att jag var pirrig. Jag kunde. Nej. Åh. Hon kommer dö. Jesus. Får jag se. Fy fan vad snyggt på dig. Du ska byta nu eller? Alltså nu vill jag ju ha den här. Men jag ska nog också köpa en fråga, mitt hår förstörs i det här. Bianca, köper den här imorgon. Det gör du inte. Vi har tagit oss till L'Avenue. Eller hur man nu säger. L'Avenue. Det är ju då här jag var förra gången. Ser man? Och så. Jag vill inte säga namnen där. Låter som ett fan. Men de största modellerna i denna. Du kan säga vilka det var. Kendall Jenner, Bella Hadid, Hailey Baldwin, Nick Jonas. De var så jätte. Det var så som avatars kom in. De var långa menar du? Ja men extremt långa. Nej men de var så stora bara. Fattar ni? Så nu ska vi äta här. Jag äter burrata with eggplant, tuna steak, yes, with spinach. Jag äter som du. Du äter som ett barn, bara pommes frites, skäms. Tuna. Och du äter som mig.
Oh, my Chanel? Oh no, it's nothing. You forgot it. Don't mind it. Don't mind my Chanel. Alltså gud, Paris gör mig så himla slut. Så mycket åtagande. Så mycket shopping. Så mycket människor man ska pleasure. Men nu, alltså nu är vi riktigt slut. Får du inte säga? En intensiv jävla dag liksom. Idag? En Chanel-väska har köpts. Lunch på Kostas. Vin har druckits. Vin har druckits, ett glas. Har druckits. Absolut ingenting. Ändå så här. Vi har fått en face treat. Ja, verkligen. Skämda. Vi har fått värsta face treat. Men vi har fått fixat med hårmassage. Vad fan? Ditt hår har typ aldrig varit så snyggt. Va? Vi fick massage igår. Värsta lugna resa. Vi bara tycker att det är så hetsigt. Jag har liksom migrän och vill åka hem. Jag skojar. Det visar sig att hon har social fobi för att det är så mycket människor på den här resan. Nej, inte på den här resan, men hela alltihop. Det är också för att du har med dig typ så här 40 000 outfits som du ska få in på 2 dagar. Jag tror att det är därför. Vad är det vi ska göra imorgon då? Plåta dina outfits. Nej, inte mina. Men jag också, outfits och plåta. Jo. Imorgon ska vi ta med oss en väska. Typ den där, Chanelen där. Med lite olika outfits och gå runt och fota. Mm. Och så ska vi låtsas att det är olika dagar. Är inte det här snålt i så här små Pringles? Tror du att jag är klar nu? Har du ätit upp? Nej. Har du ätit upp? Men fatta att när vi fotar imorgon våra 2-3 outfits så kommer folk tro att det här är våra 3 dagar. Mm. Men vi trollar bara er. Låt er inte lura! Nej! Godnatt! Nu ska vi kolla Renés brygga och äta chips. Vi ska kolla på mig. Gjorde vi igår med? Gjorde vi igår med, August här. Hej! Slagar klockan 9 på kanal 5. Godnatt. Alltså det här blir ju inte deppigare. Kan det bli mer grått liksom? Till och med gräset är grått. Ja, då är det hemåt. Vi måste göra mer sånt här. Ja, mer spontant. Mer spontant mitt i veckan. Vi har aldrig haft så mycket kvalitetstid. Nej. Men det är bra. Men det är bra för vårt jobb. Ja, och vi har lämnat liksom. Vi har haft så här. Lämna telefonerna, bara pratat. Och... Verkligen. Ja, ah, vi lämnar telefonerna. Nej, det har vi inte, men... jag bara tycker vi behöver det här helt enkelt. Så. Verkligen. Alltså team building. Vad var min igår? Team Bibs. Team building. Ja, men team Bibs. Building. Mm. Team Bibs building. Ja, men nu landar vi här. Så nu är det hem till Norra Djurgården, ska ni skitkul. Vi har kommit till den punkten i programmet där det är dags att avsluta vloggen. Tyvärr, jag vet. Men jag och nya Chanelen, vi ska ut och handla mat. För det är kväll här nu i Stockholm och jag är hungrig och jag ska äta middag och jag är vuxen och behöver ju handla min shit liksom. Så det ska jag gå och göra nu. Och skönt att börja vlogga igen. Det var ju som alla sa, det är bara att dra upp kameran och börja. Och jag lovar att jag ska göra det nu. Det är fan med på tiden. Men tack för att ni har tittat. Och snälla likea denna video, för det gör att jag får ännu mer pepp till nästa video. Och har du inte prenumererat och sitter här och tittar, vad gör du? Gå och prenumerera då. Nej, men puss på er. Och gå in på min Instagram och skriv vad ni vill se mer av här på YouTube. Så ska jag försöka läsa det. Bye bye, au revoir. Arrivederci, jag kan inte franska. Hejdå.